är det den 27 maj? Ja, en måndag. Ja. Och när ni ser den här filmen så är det nog den 29 maj då, antagligen. Om 2 dagar alltså. Och nu närmar sig våran husbilsträff här. Ja, husbilsträff. Ja, vädret har varit väldigt oskådligt de här dagarna. Det har varit, ja, det har varit varmt har det varit. Men det kommer ju åskskurar varje dag nästan nu, va. Så att vi har ju hålla på och bära in grejerna här hela tiden och ha dem där bakom som ser där borta. Ja. Ett år med regnet här riktigt och parasollen får ta ner så att den blåser sönder och så. Det ska bli väldigt kul, ska det bli, med våran lilla träff i alla fall. Mm. Vi fick besök av en liten följare här också, och så kom en motorcykel eller vespa, jag vet inte vad han hade. Ja, just det. Jag såg inte om någon räckskylt på den, om det var motorcykel eller vespa. Det var en ganska stor vespa var det. Och han var en pensionerad glasmästare och har klarat allt om rutor till mig. Och så har han jobbat på Raffet i 30 år också här i Lysekil. Och sen kom vi in på litiumbatterier gjorde vi. Den fick han köpa av oss, vårt litiumbatteri 100 ampers då. Han skulle kopplas parallellkoppla ihop det med hans gelbatteri om det går då. Så att, men han hade någon sån som elektriker så han skulle lösa det. Och han fick den väldigt, väldigt billigt. Vi betalade 13,3 tror jag för litiumbatteri. Ja. Monterat och klart tror jag det var. 13,3. Han fick köpa den för 3000 kronor. Vi hade annonserat den för 6000 spänn men det var bara en som frågade måtten på den. Sen har jag inte hört något mer, va. Så att jag plockat ta det hemma bara. Vi gjorde en människa glad. Ja, precis. Ja, det var inte vår bästa affär i vårt liv. Sälja ett batteri för 10 000 under priset vi själva betalat men för. Men vi har gjort en bra gärning. Ja, vi har gjort en bra gärning. Han var så glad som. Ja. Så att, får man hjälpa honom. Han hade lite äldre husbil. 2000 någonting tror han hade. Ja, 24 år gammal någonting då. Så att det var riktigt kul att träffa honom. Han var flera gånger var med Vespan och så och diskuterade mycket. Och nu har vi varit i kontakt med även Örkelunga lite grann här och de var tvungna att förlänga den en vecka tiden då. Reparationen då. De sa denna veckan, torsdag, fredag, alltså den 30 och 31 maj och det går ju inte. Vi har ju husbilsträff här, va. Så vi har hyrbil till tisdag då. Vi ska åka ner på måndag efter 30 direkt då. Då blir det, ja. Och sen har vi ingenting i husbilen där nere. Vi tar med oss kattens toalett och kattens mat, men vi har bäddat nytt har vi gjort i sovdelen där, va? Så att vi har i alla fall sängkläderna på plats. Mm. Vi kan sova en natt där. Vad längtar. Ja, jag längtar också för bilen. Alltså, det... Jag saknar den bilen. Ja, det gör vi. Oh. Alltså om en vecka så ser vi den igen, vår lilla Simba. Ja. Ja. Och sen har du McDonalds där, mitt emot. Mm. Bredvid Örkelljunga, så vi tar en McDonalds där och sen... Sover vi natten gör vi. Så stanna kvar och så tittar vi felen. Ja, vi går igenom hela listan vad de har fixat, ja. Och vi kommer jobba hela kvällen, kanske vi är på småtimmarna där, va. Vi har inte lust att åka dit, ni har inte lust att åka ner dit hela tiden. Och vi får se hur de åtgärder alltid. Det blir kul att se, det kommer en film om det också. Mm. Men jag tror på det bästa. Ja, det får vi göra. Ja, de hade ju först inte tid att ta våran bil innan. Vi måste ringa innan och säga att det är så mycket fel, va? För de utdå allting då, va. Men så förlängde de en vecka ändå, va. Så att de är lite ödmjuka mot oss, det är de ju. Mm. Det är väldigt bra i det. Så att vi hoppas att vi får en bra tjänst därifrån. Att allting fixat så att vi kan berömma dem istället. Ja. Det är deras fel mer än och sagt tidigare. Det var det med leveransen då, och så var det nu med DC-DC-laddaren då, som vi har hockat upp oss på då. Men allt annat är ju Knaus-fabriker i Tyskland då. Så att då får jag, ja, åtgärda allting bara. Så enkelt är det. Och nu får ni se en liten snabbresumé på cirka en minut här, vad vi har hållit på med här i de senaste 2 veckorna då. Det är ingen som vill se oss måla i 8 timmar. Nej. Det blir 16 filmer på en halvtimme. Ja, ungefär lika tokigt som ser färgtorka, ungefär så. Så här kommer det i alla fall då. Våra 2 veckor vi har haft här och håll på. Håll till godo. Nu kör vi. Nu kör vi. We'll be right back.
Hallå, hallå. Hej, hej. Nu är det kommit så långt att vi har målat här på gången och det verkar vara så gott som klart nu då. Nu är det bara att se att det torkar. Vi kan inte göra så mycket mer just nu. Det måste torka i alla fall idag. Och ikväll och nu ska vi åka till Torp, tänkte vi. Och handla lite möbler. Ja, vi tänkte köpa något billigt, billiga utemöbler då. Vi har aldrig haft ett bord och fyra stolar, man säger så. Nej. Här i villavagnen. Vi har bara haft ett bord och två stolar då också. En liten lunchgrupp, en lite mindre variant då. Det ska inte bli kosta några stora pengar. Nej. Och sen tänkte vi kolla om ringarna har kommit tillbaka från retur. Det var ganska otroligt egentligen, för vi fick ett kostnadsförslag på fyra ringar, två var då. Runt 700-800 kronor om du inte behöver tillsättas material då för stora dem då. Sen hade de ett kostnadsförslag på 1,8 om man behöver förstora vissa ringar då. Så vi skulle hamna på kanske 5-6 tusen någonting om man behöver tillsätta material i alla ringar då. Nu ringde de igår eller förrgår från där de gör ringarna då. Det var inte billigt. Nej. 14 tusen. Fyra ringar. Lite klokt ju. Nej. Det är guldfynd vi har anlitat. Vi ska kolla efter ett billigare ställe. Jag betalar till 14 000 för att förlänga stora fyra ringar. Det gör inte vi. Det är alldeles för mycket pengar. Det, är det. Då får man ju en ring för det priset. Ja, man får fyra ringar för de pengarna. Hitt nya. Vi såg grabbarna till oss i alla fall söndag. Vi skriver till dem. Vet du. Emil, vår äldsta, han sa det va. Haha. Smält ner allt och gör en stor halskyla istället. Så. Ja. Ja, men vi kollar om ringarna har kommit i alla fall. De skulle skickat dem i förrgår då, men vi har inte något ringt i alla fall. Vi ska ändå till Torp, till Rusta där och kolla efter möbler då, så vi kollar på Gullfjord om de har kommit då. Sen kommer vi hit ner och ska börja med uteplatsen lite mer. Ja. Då har det torkat så pass mycket så vi kan lyfta upp möbler och sånt där. Om vi orkar ikväll. Det kommer bli riktigt varmt dag idag, 27-28 lovar då. Men det blir en ny dag imorgon. Ja. Och man behöver inte ställa klockan heller, eller veckaklockan. Vi behöver inte ställa heller. Det är gott, det är det. Japp. Nu kör vi till Torp. Ja, det gör vi. Så, nu har vi kommit till Rösta här och nu ska vi gå in och kolla på lite möbler. Ja, nu har Neta hittat lite mattor här också vi ska ha till utemöblerna. En bastmatta, 1,50x2 meter, 249 kronor som hittat. Den eller... Den. Den, ja. Eller... Den sista där, ja. Eller den, ja. Den. Ja. Ja, något med svart ska det bara få, eller hur? Ja. Något med svart måste vilken? Vi ha. Vi kollar. Den tycker jag. Tycker du? Ja. Ja, vi kollar om de har den sån där på hyllan där. Vi får bestämma. Ja, vi tar den, gör vi. Alla tyckte att den var visst snyggast. Vi hittat den någonstans, den bastmattan. Vi kollar vidare här och hittar. Här var det inte, i alla fall en hylla till så var de inte där heller. Fanns inga kvar. Men vi hittar ett ställe till här, ser jag nu. Här under har vi ett riktigt lager också. Här kollar vi. Ja, det var ett riktigt grävande här. Till slut så hittade jag en. Den tar vi. Nu går vi till möblerna. Ja. Nu är Agneta där borta och kollar på dyner och bord. Och hon är så sugen så. Fundera på detta bordet här. 3000 kronor. Den är stabila, för vi hittade den här för 1,7, men den var väldigt ostabil bara. Ja, vi sitter och funderar om vi ska få in dem i bilen också. Vi har bara en Audi A3, men man kan sätta ihop dem. Man kan inte fälla ihop på något sätt, va? Tänk då, fyra stolar i bilen går inte att få in, va? Men de sitter ihop så här, va? Så att fyra ihop så tar det kanske går in. Annars får vi skicka frakten. Beställa en sån där större taxi. Nej, vi tar nog det här Boni Opel här, 140. Och så blir det paketpris då med stolarna, 2995. Vi tar till det andra bordet där bort. Vi tar detta istället. Bara den är ihopfällsbar. Ska kolla det. Ja, de dynorna kommer det bli i alla fall, den färgen då. Det fanns både med lång rygg och kort rygg och vi hittar som med kort rygg då. Det blir bra detta. Så lastar vi på stolarna här med och bordet fanns på självlagret. Ja, det är bara bordet som behöver vattas här då. Den kan jag bära manuellt fram till kassan. Så får vi bara lasta bilen sen när vi har kommit förbi kassan. Ska vi se om vi får plats med allt det, och det tror jag vi får. Ja, de sa att det är ingen fara mitt i vi får plats med det i bilen. Så kan vi betala idag så vi hämtar någon annan gång.
Då får vi, jag har ju ingen släp ändå, så att vi springer om i en dragkok eller någonting på bilen. Vi har grannar som hjälper oss i så fall. Ja, det har vi. Låna deras bil bara. De har lite större bil vad vi har. Bord Neapel, lagerplats 1. Dit ska vi nu. Här hade de lagret vid kassan. Lagerplats 1 ska vi hitta. Här hittar vi bordet. Table Neapel. Den tar vi som polisen. Ja, 4-7 gick det där på allt som allt. Och vi köpte även 4 sådana där stenar som man får duken och sitta på plats. Med sån här knäppning. Med hjärtan. Med hjärtan på, vita stenar med hjärtan. Allt fick plats i bilen. Mm. Vi la in stolarna där, så hamnade det här bordet i taket där. Och jag plötte bak det lite för jag hade så förut. Det gick 15 centimeter längre bak, så precis här vet du, jag får plats att köra. Sen jag får plats. Ja, sen Audi A3, det är en stor bil. Nu är vi ändå här, så ska vi handla i Coop i Torp här, och det är lite billigare än servicebutiken Coop i Kungshamn. Det är ju som servicebutik, alltså det är så dyrt. Det är fruktansvärt dyrt det. Tyvärr. Ja. Tyvärr, ja. Ja. Men när dieseln har blivit billigare nu, så märkte vi när vi kom hem här nu från resan då. Alltså det var jättelite folk på Coop i Kungshamn då. Jättelite folk. De räknar på det att det är, dieseln är billig och bensin är billig, så de åker hellre till Torp och handlar på Lidl eller ICA Maxi eller Coop då. Och storhandlar istället en gång i veckan eller sånt. Nej, nu åker vi till Coop på andra sidan vägen här och sen hem. Ja. Och de kall bilar så jädra varmt. Eller vatten. Ja, eller vatten. Citrovatten. Ja, då har du fått dina möbler. Ja, tack ja. Så mycket. Älskling. Ja, varsågod älskling. Vad gör man inte för sin älskling? Man blir fattig. Ja, nu är vi äntligen hemma. Vi avvaktar nog lite grann med att ta fram de här möblerna där ute på altanen. Det är så riktigt hett. Vi tar lite lunch istället. Ja, vi tar lite lunch istället. Det är ungefär 27 grader ute och altanen där är säkert... Kolla på mätarna och det. Kolla hur runt hörnet där. Mm. På den sidan. Oj. Står den i? Ja, 40. Ja. 40 står mätaren på framsidan där i solen. Så att det går nog inte att jobba där ute just nu. Och inte småla eller någonting ute, men det är klart nu så att det är lugnt. Och ja, lunch var det va? Ja. Ja, vi köpte en räkkupol gjorde vi. Det är typ en smörgåstårta som är lite mindre variant då. Det var medlemspris på Coop 99 kronor, så att det är bra 50 spänn per skall, så delar vi på den då. Det ska bli gott. Det ska bli smarrigt. Ja, det blir det. Och sen tar vi lugnt här inne en stund och sen får se om vi går ut sen när solen går. Sen blir det svalare om ett par timmar här. Så jobbar vi där ute lite grann. Så får det bli. Nu äter vi, för jag är jättehungrig. Ja, det är jag med. Förresten, det var en sak till. Ser ni någon förändring? Magneta? Hon har varit hos frisören. Det blir riktigt bra blev det faktiskt. Och billigt var det också. Alltså, vi har alltid halva priset hos frisören, för jag behöver inte gå dit. Bara en av oss som behöver klippa sig hos frisören. Men hon snackade faktiskt med mig på köpet. Så att det var helt okej. Hon tyckte att jag var långhårig, så hon klippte till lite grann. Det tog 5 minuter typ. Det är proffs, fast det går fort. Så vi är nöjda bägge två med skallarna. Då får man skydda den här landningsbanan för myggorna här med lite solskyddsfaktor 20. Eller en hatt. Ja, temperaturen sjönk radikalt här plötsligt och vi kunde gå ut och jobba en stund. Va? Men sen öppnade sig hela himlen då. Och det blev dunder och brak. Det var blixtar och dunder, magiska under. Det är det fortfarande. Ja, vi har fått de här möblerna på plats som vi sitter på i alla fall. Har vi fått, som du ser här. De har på plats och så lite målarburkar där bak som jag var tvungen att skydda. De kan inte stå i regnet där ute, så att jag orkar inte öppna förrådet heller. Jag lyfte in dem här så länge jag tar in dem imorgon. Och imorgon fortsätter vi här och pynta. Ja. Ja, det ska hända mycket här ute. Det ska duka på lite blommor och sånt där. Så att... Men du ska slippa åka och handla i alla fall. Ja, det ska bli skönt. Ja, det är gott det. Får ni se resultatet sen allting är helt klart här. Åh, nu tar vi en välbehövlig öl och... Vin. Ja. Vi firar lite grann. Och den här räkkuben, det var gudomlig god förut. Ja, det var det. Ja, det var det. Så, nu kopplar vi av för kvällen. Ja, det gör vi. Ja, så syns vi imorgon igen.
Hej då. Hej då. Nu är det tisdag den 28 maj. Japp. Och frisören ringde här nu till oss och vi skulle dit och hämta en gåva. Hon hade en gåva till Agneta, sa hon. Så att kom hit 11:30, sa hon. Ja, ja, men då åker vi dit och hämtar våran gåva. Ska se vad det är för gåva. Vi? Jag? Ja, du kan ta din gåva. Jag får bara ingen gåva. Ja, ingen rättvisa här i världen. Ja, men hon är värd alla gåvor hon kan få. Det är hon. Nu åker vi till frisören. Nu kommer vi till frisören Jenny här och ska hämta Agnetas gåva. Du får en gåva den till mig. Ja. Det ska bli jättekul. Ja, jag ställer mig här i väntzonen och så kan du gå in och hämta den. Hon har sin frisörsalong i bottenvåningen där. Japp, och lätt att parkera med mig med husbil här, så det är kanon i det. Japp, nu har vi hämtat gåvan. Vad fick du för något? Mosé. Ja. En, jag skulle vara viss en provkanin. Japp, extra volym. Vella har tillverkat den här. Så att det är någon ny produkt hon ska testa här nu och så ska hon ringa tillbaka till frisören med en gång hon har duschat och använt den här. Och så ska vi ta ett kort och skicka in det till henne på sms då. Det kostar säkert 200 kronor eller så. De är dyra de. Ingen aning. Ja, jag vet inte, 100 kanske, 200, jag vet inte. Men det var en kul sak i alla fall. Och ja, så la hon lite Marabou chokladbitar i påsen här också. Det är till mig, det är en gåva till mig. Gött med en kall bira till chokladen. Mm. Nu är det. Och sen ska vi faktiskt ut och äta nu på fregatten. Ja. Lite tips om det. En lunchrestaurang här i Kungshamn som ligger strax efter Systembolaget. Alla vet vad Systembolaget ligger i orterna. Och det är öppet mellan 11:30 och 13:30 tror jag bara på dagen. Här på måndag till fredag så är lördag söndag stängt. Det är någon som har haft den i 30 år. I alla fall så lagar husmanskost. De skulle vara billiga också. Ja, billigt också. Idag ska vara fisk i ugn skulle vara idag på menyn då. Och hon frisörer sa, gå lite tidigt, gå inte när de stänger 13:30 för kan maten vara slut. Alla som jobbar i det området, alla företag och alla de här, de går dit och käkar lunch då. Så det kan vara ganska mycket folk också. Vi får se. Vi skulle gå dit direkt nu, sa hon. Vi tar bilen dit, vi går inte, vi tar bilen. Det är ett par kilometer bort. Fregatten ska vi till. Ja. Ska vi se vad de får för betyg av oss. Jag tror att det blir gott. Ja. Är det fullt på en restaurang så är det god mat. Ja, här har vi Systembolaget till höger sida. Inte heller så välbesökt. Alltid lite folk där de gånger de har varit där. Här ska fregatten ligga någonstans. På vänster sida. Följ strömmen. När bilar kör in ska vi också köra in, eller? Är det här inne, eller? Ja, här måste vi in. Titta på bilar som kör in. Ja. Ja, det är nog kört. Med platsen. Nu är det fast som ställplats. Det finns inga plats. Ja. Fregattens matservering. Så har de även mat för avhämtning. Men där finns den. Ja, där är en plats. Där hittar jag en plats då. Den tar vi som polisar. Ja, det står matgäster. Börjar man med en lapp då? Eller huvudentré? Ska vi gå in i några taget? Där får man ingen. Måste man ha en skylt på rutan, tror du? Att man är inne och äter, eller? Nej, det tror inte. Nej. Jag tror inte de bryr sig så mycket. Annars går vi in och gnäller om vi får p-böt. Jag tror inte man behöver någon lapp här. Så, då går vi in. Ja, nu har vi plockat maten här och det var 100 kronor per skalle. Riktigt god ser fisken ut alltså. Och så var det salladsbuffé där bredvid och så plockade vi tål sitt alg med sallad också. Och då tog vi bara sin romlösa till. Med citronsmak tror jag det. Det ska bli gott. Lite husmanskost igen. Ja. Så fin ser maten ut. Det är riktigt god mat här har sagt folk. Och här är salladen. Jag visste inte vad det var en fisksort det här var, men jag gick bort och frågade. Det stod bara fiskret på menyn, va? Det var torsk och det var riktigt god mör. Mm. Och den här klassiska vita såsen till fisk då. Det är riktigt god mat det här. Det är gjort med kärlek. Det är det. Vi missade en viktig ingrediens på den här restaurangfregatten. De har ju efterrätt också. Proppmätt där som vi är nu. Rabarberkräm blir det. Det är ganska bra pris, 100 kronor för detta. Ja. Ja, mätt jag är. Men det ska ner. Eller? Mm. Ja, nu vet vi. Så, nu börjar vi få valuta för pengarna här. Det är, kolla, det fanns en kaffe här någonstans också. Det fanns bakom ett hörn där.
En kaffebryggare som massa koppar då, så vi tog oss en kopp kaffe också. Det ingår också på lunchen då. Ja, bra. Det får man inte missa. Vi drack ju te i morse till frukost hemma, så kaffe har vi druckit idag, så att det bara ser oss utmärkt. Åh, nu börjar man bli mätt. Nu är man så där lagom mätt. Nu ska vi rulla till bilen. Ja, vi ska rulla till bilen nu. Och sen ska bilen rulla till Örnefors camping. Så tar vi 2 timmar siesta på sängen. Men det var jättegott det här. Ja, jättegod mat det här. Så har ni vägarna förbi Kungshamn, så att ni vet att restaurang Fregatten heter det. Ligger vid Systembolaget där, 100 meter bakom. Måndag till fredag, 11:30 till 13:30 ungefär. I öppet. Sen är det stängt. Det är bara så här lunchrestaurang i det. Ligger vi åt serviceboende tror jag. Någonting i det här i bygden i alla fall. Och då åker vi hemåt. Nu har vi rullat hem. Japp, och mätta och belåtna är vi. Jajamena. Och det är ungefär sånt här. Ni får se nu ett par filmer framöver. Lite upp hemmaplan också. Det är det vi har att visa egentligen nu. Då får ni se vad vi håller på med här hemma lite grann. Ja. Det är inte bara, vi är inte någon renodlad husbilskanal. Så många har påstått liksom, menar då, att vi ska visa upp ställplatser och grejer hela tiden. Och massa restips och sånt där. Utan det kommer sen när vi åker iväg igen. Ja. Så att det är lite allmänt i vårt liv, så ni får hänga med här hemma. Så får ni veta lite mer om oss, bland annat. Men nästa vecka, japp, ska vi hämta Simba. Simba, japp, ja, det gör jag. Det är tisdag idag. Husbilen. Ja, det är tisdag idag och på måndag åker vi ner och hämtar den då. Efter träffet precis direkt där. Och, och så var det besiktning, och vet du vad jag har sagt igen. Vi har bokat en besiktning i fredag där, om 10 dagar då. Och sen kommer inte vi med hit på 2,5 månader. Vi passar på att åka den dagen då. Fredag nästa vecka åker vi iväg då. Och sen får vi se hur det blir. Packa bilen här i 4-5 dagar ungefär då. Det är mycket att göra i det. Och ni som inte prenumererar på kanalen, prenumerera gör gärna. Den och det är gratis. Ja, det är helt gratis är det. Och gärna en tumme upp. Och en liten kommentar kan ni också skriva. Det är alltid kul att få kommentarer. Mm. Det är det ju. Och sen har vi även Instagram-kanal som heter Agneta_Marco. Så där kan ni också följa oss. Och sen har vi en Facebook-sida som heter samma som kanalnamnet Agneta och Marco Freedom Living. Den sidan kan ni gilla och följa. Det funkar lite grann som en hemsida då. Där lägger vi lite information och så. Och sen har vi även en Amazon-shop då. Det är sådana prylar som vi använder. Vi är inte så mycket för det här med och vi är inte pryl. Nej, det är vi inte. Och vi är inte gjorda för det här att göra reklam för massa produkter och så. För att sådana grejer som inte vi behöver då. Då står vi och ljuger då. Om vi ska göra detta då va. Vi vill inte ljuga. Utan vi visar sånt som vi använder. Som vi tycker är bra. Och Amazon-shoppens grejer som vi har köpt. De är bra. Vi visar bara de saker som är bra också. Men det finns lite grejer där som vi har köpt då. Länken till Amazon-shoppen finns i vår videobeskrivning. Så det är inte bara att klicka på den och så kommer till vår sida att vi säljer lite produkter. Kanalen får några kronor för det, men vi betalar inget extra. Samma pris som alla andra. Och det var allt vi hade att säga den här gången egentligen. Förresten, jag har en ny hatt. Ser ni det? Den beställde jag till mig. Ja. Jag hade en svart innan. Jag ville ha en brun också så att det passar bra upp på de här lite brunare kläder, man säger så. Det är det. Okej. Tjingeling. Så syns vi om en vecka igen. Hej då. Hej då.